Tjo, god vänner, och välkomna tillbaka till en sprillans ny video. Kortfattat om mig allihopa, jag heter Andreas och jag är en youtuber som gillar att sprida kärlek, energi och göra folk glada, och det gör mig glad här också. Om det här är första gången för dig att du är inne här på min kanal och vill du se såna här videos typ som nyheter, reaktionsvideos, vloggar, challenges, vilket som helst. Jag är lite av en, kan man säga, allätarkanal då, så du kan redan då börja prenumerera på kanalen och du kan även trycka på klockan så du inte missar någonting. Och i denna reaktionsvideo så kommer det vara lite av en, kan man säga, tillägnelse åt en artist. Och det handlar såklart om vår älskade Roche. För er som kanske inte vet, men han lämnade oss sommaren 2019 när han var ute med sin hund och promenerade. Och sen när han kom tillbaka till porten så stod en förövare där och sköt honom med några pistolskott. Och hans liv gick tyvärr inte att rädda. Och det är så himla tragiskt också för hans mamma dessutom. För eftersom att Roches bror hade blivit döda några år innan. Så Roche fick först begrava sin bror och så ska han själv dö och joina sin bror. Jag tycker fullständigt hur jobbigt det måste vara för hans mamma, som alltså har fått begrava två söner i familjen. Och den här musikvideon jag ska reagera på idag heter då Vargarna, som han måste liksom ha hunnit spela in och filmat musikvideon liksom innan hans död. För den här mottagaren skrev en kommentar att jag skulle reagera på Vargarna. Och om ni inte har sett min video när jag reagerar på Roche dras till problem, så finns den här högst ner i beskrivningen om ni vill se den, eller så kan ni trycka på informationsskylten som är här uppe. Och om ni är fett taggade också på att se min reaktioner på den här musikvideon, så får ni gärna ge den här videon en fet like. Och vad säger vi, kan vi nå 50 likes? Och sen innan jag kollar på den här musikvideon så tänker jag nu tända ett ljus till ett minne av Roche. Till dig Roche, vila i frid. Och nu kollar vi på musikvideon. Victor Ax, Lindo. Alltså, ajajaj, vilken fucking banger. Ja, redan nu symboliserar liksom Roche med sin clownmask där. Och det känns fortfarande så himla sjukt om att snubben är död. Att han inte fick leva så länge i livet. Att när han liksom hade kommit in i det här med att satsa på sin musikkarriär som han verkligen brinner för, och så ska hans liv avslutas på det sättet som hände. Men för att vara ändå typ 8 sekunder in i musikvideon, jag tycker att det låter tungt, och Roche, han är ju riktig kung. Victor Ax, alltså, ja, det är också med mycket av hans musik, text och musikvideo, så att det handlar mycket om kriminalitet, och det handlar om, ja, som ni såg, liksom droger, det skulle sniffas och rullas jointar och allting. Men på något sätt, det är ändå något med budskapet om att man kan ändra sig, att man har kanske haft trassliga bakgrunder och allt sånt där, men att man kan vända och bli en bättre människa. Så det här är lite typ som illustration över hur kan det vara ibland att kanske bekanta sig med fel människor, och då kan det i princip sluta så här. Känner alla mina vänner, du vet vi alla sällan känner. Börjar du vika, vi bränner. Om du är fast då vi bränner. Ja, känner alla vänner och det är fast det du känner, ja. Bekantar du dig med fel personer, som jag sa innan, då kan du nog hamna på helt fel, kan man säga, sidospår av det hela. Men ja, det är ens eget val, men det är ändå samtidigt tråkigt att vissa väljer den dåliga vägen. Passa jointen till vänster, bränna alla mina känslor. Lyssna här av nytursen, vi tänker dig på konsekvensen. Biten är fett skön också. Det är riktigt så där mysterious, lite bad feeling about it. Men jag tycker också i kombination med Roche och hans röst och texten och budskapet, det är riktigt tung musik där. Och jag tycker också att musikvideon är en riktigt bra med. Det är bra klipp, det är bra filmat, så det här är verkligen topp. Konkurrenten, lyssna på mig alla skämten. Vi hatar alla konkurrenter. Alla här har startat bränder när det verkligen händer. Wow, jag gillar verkligen scenerna. Det är coolt så här med att stå med gänget, haffa jointen över till den andra, och de sitter i bilen, och som ni såg där, den värsta brandbomben bara slängd ner i backen. Ja, det konceptet är ju såklart lite våldsamt och kriminellt då, men det är ändå en musikvideo. Kallen går av och det smäller, du kan se oss på gatan vi dräller. Droger från olika länder, Aina vill ta en och tömma kalendern. Vem gillar Aina? Inte jag heller. Ja, vem gör inte det? Att vem gillar Aina? Jag tror ingen gillar Aina. Ja, inte jag i alla fall. Inte jag heller. Jag vill ha pengar, jag hämtar i mängden. Kolla på mig, jag är inte än i mängden. Om jag får chansen, jag märker lite Jenny. Vad händer? Min broder, lagt sig med, vad händer? Alltså, han är så tung. Det här är i alla fall en av de bättre låtar han lyckades göra, alltså innan han blev dödad. Och det är så tråkigt fortfarande att veta att när han hade många planer med sin musik, sina låtar, musikvis och allt sånt här, så ska hans liv avslutas på det här sättet. Den här
här måste ju så väl ha varit inspelad under sommaren innan, alltså han blev skjuten där i, vad var det, i juli någonting. Det måste ha varit under sommaren där som det tragiska hände. Men att han ändå hann med att spela in låten och att han spelade in musikvideon också. Så han hade verkligen tur, för det här är riktigt, riktigt bra tycker jag. Ska vi skratta och heller? Kallen går av och den trummar istället. Vi knullar hela fack istället. Äger hela fack istället. Texterna är så himlans bra med. Det är riktigt, riktigt bra budskap och det är riktigt bra rim och det är ganska våldsamt. Det är lite grovt, det är lite fula ord lite här och där. Men det är så vissa låtar ska vara när det handlar om det här som Roche sjunger om. Kriminalitet, droger, dåligt förflutet och allt sånt där. Alla de gats när det verkligen gäller. Jag tuggar på dagen, jag tuggar på kvällen. Jag lämnar min broder like helvete heller. Fällbar kalle, den plattar och fäller i axel. Oj, oj, oj. Från Västerhot i Södertälje. Jag känner folk sväljer. Ja, det var ganska grovt rim måste jag alltså säga. Men det är ändå... Jag tycker att det är bra text, tycker jag. Hoppa in som alltid billig. Lyssna på mig, lilla vännen. Det är mörkt här i änden. Har du varit här i gränden? Grisse haram så vill alla med bängen. Om de vill testa... Det är fortfarande helt osannolikt om veta att han är nu i himlen tillsammans med sin bror just nu. Och jag måste bara liksom säga att tänk hur mycket han hade gått långt. Han hade lätt kunnat gå långt i den här branschen med musik, kunna uttrycka sin text och sjunga om kriminalitet, vad det är för trassligt förflutet man har varit med om och så vidare. Och jag lider fullständigt också med hans familj, att hans mamma liksom har fått begrava en av sina söner och sen kommer Roche därefter. Så jag lider verkligen med, så det skär i hjärtat ordentligt för Roches mamma hur mycket hon har fått gå igenom genom det här. För du får vara ängel när vi på väg, det är bäst vi har ängel. Sådan miljö, våran samhälle. Är med min broder och röker en grelle. Visst hon är söt, hon är monster i säng. Okej, jag kan erkänna att det där visste jag inte man kunde göra genom såna här tunna masker. Men ja, man kan verkligen röka rakt igenom, precis som man dricker genom en sån här morsuit. Men bra, bra jobbat där. Vi kan inget annat kompis, vi kan bara gata. Pengar var det första som jag tänkte när jag vaknade. Det är riktigt coolt också när de lägger på en sån här typ gruppeffekt. Att inte bara han som tar solot, utan han lägger liksom på sina, ja, kompisar i bakgrunden där och bara får det låta mer tyngre. Och jag tycker verkligen att det är riktigt bra. Att biten är riktigt bra, down tempo, lite mysterious. Och i kombination med Roche, hans rappande. Och sen har hans liksom medhjälpare i bakgrunden som kan lägga på en liten extra köreffekt. Så det är riktigt topp. Åh, det där var riktigt tungt. Det var riktigt, riktigt bra. När han först kanske står i trapphuset, han håller på, ja, han visade finger mot en dörr med en julkrans, går därifrån och så bara drog igång järnet och bara dominerade. Det var i alla fall den bästa biten hittills i den här låten och musikvideon. Det var riktigt bra. Benim har jobbat där sedel för sedel. Kolla i spegeln och säg huvudregeln. Sätt i oss ingrediensen i degen. Klart de vill ha det som finns där i tvn. Jag tror inte jag har något mer nu att tillägga om det här, utan jag redan från början, jag tyckte att i mina öron och i mina ögon det här var riktigt bra. Att jag gillar hela det här konceptet och att Roche lyckades få till det här innan sin död. Han ska vara stolt över sig själv trots att han är liksom där uppe bland alla änglar och allt sånt där. Men han gjorde riktigt bra, gjorde det här, det var en riktig succé han fick göra. Ska jag ens sluta när jag inte ens har startat? Kasta mig till vargarna. Rest in peace Roche, 1995-2019. Att han med andra ord bara blir 24 år gammal, vilket är ingenting. Alltså i så ung ålder och hans liv avslutades på det sättet som hände. Och alltså han kunde ha blivit en av Sveriges absolut största hiphop- och rapstjärnor om han hade fått leva idag. Så än en gång, rest in peace Roche. Hoppas du har riktigt bra med din bror där uppe.
Och med det, god vänner, var allt för den här lilla reaktionen på den här musikvideon. Och kortfattat, jag kan bara säga att det här var riktigt, riktigt bra. Det som Rosh alltså har presterat i musiken, i biten, i texten, i hur musikvideon filmades. Det var bra klipp, det var riktigt bra effekter, de fick med allt sådär. Så det var verkligen en riktigt bra resultat det här var. Såklart godkänt, det är allt vad jag kan säga. Kanske inte liksom 10 av 10 som jag brukar ge på musikvideos. Men om jag skulle ge ungefär uppemot runt 7-8 någonting, det tycker jag i alla fall är riktigt godkänt. För jag har liksom sett bättre musikvideos och det är väl liksom inte behöver handla om kriminalitet. Och för det är det som Rosh är just det bäst på, det som han förmedlar i sina musikvideos och sina texter, om att det handlar kort sagt om kriminalitet. Och låtar ska egentligen inte handla om sånt, men det, alla har sin eget smak och tycke och vad det är de vill, kan man säga, komma med för budskap på det. Men jag tyckte att det här var riktigt, riktigt bra av Rosh. Och ni får gärna också tycka vad ni vill genom att ni får likea den här videon jättemycket, vad ni tyckte om det här. Och om vi kan få, vad säger vi, 50 likes på den här videon, det skulle jag bli riktigt glad över. Och att vi även ger många kärlekslike till Rosh också, över att han inte finns med oss längre, att han är tillsammans med sin bror, så ska vi ge mycket kärlek till honom. Så fett schysst i alla fall att ni vill kolla på den här lilla reaktionsvideon. Så som jag sa innan i det här videoklippet, om det är första gången ni är här inne på min kanal och vill ni se mer såna här reaktioner, typ som reaktionsvideos, nyhetsvideos, recensioner och andra olika sorters grejer här på min kanal, så kan ni redan börja prenumerera och tryck på klockan så att ni inte missar någonting. Och sen vill ni se andra sorters grejer, låt mig veta det i så fall genom att ni skriver i kommentarer här nedanför. Om ni vill kanske se att jag reagerar på något annat, eller om jag ska kanske göra en challenge eller någonting, låt mig veta det genom att ni skriver alltså en kommentar här nedanför. Så får ni ha det riktigt, riktigt bra allihopa, så ses vi i nästa video. I'm on a day of Rushland.